Throw wins and the freeze. Då kommer nummer 15, Strongbow. Det är tre orkar som leder. Tre orkar sticker undan i ledning. Det blir Jörgen Sjönnes och så vidare med tre orkar. Det vet man aldrig, men han har aldrig varit i sämre entré så han trivs bra på Åby. Men om det klaffar lite från spåret så kan första tre. Farten Björn Goop, tre, Hobnob. Nummer 9 Diarra och tränare Hans Kreba som var framme och kanske Pontus Palema, 6 Pontus Palema vinner Montelloppet.